Dat känns bra. Vad är för mig nu? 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 Och där var det tajt. Varje man liv har hört här. Jag går ner för fjärdorna. I know more than just breakdowns. Why from now? Why from now? I'm a number now. En je zeker weet die gezien? Ja, ik heb er gezien. Rachso, een zuid die tussen ons. Awe. Dank je voor je betrouwbaarheid, Scott.